så halt. Måste få ner däcktryck lite. Åh, blött. Nej, det går inte. Oh my god. Alls läskigt när man sitter och spelar dragspel i den övergivna skjutbanan. Ja, nu är man nere. Vad gör man då? Åker man upp igen? Jag är dum i huvudet. Jag måste vara dum i huvudet. Det är 4 grader ute, det är mörkt. Det regnar. Upp för backen. Vi får se om vi kan få högre puls än någonsin. Mitt på vägen. Hej då, kompis.